alla Jonken-tittare. Idag bjuder vi på bland annat många fina intervjuer. Nu för andra gången i rad har vi sökt intervjua rektorn, men de är inte där. Det här är ett fall för superdräckorna. Var är rektorerna? Nu letar vi efter rektorerna. Ja, var kan de vara? Vart är de? Ska vi kolla ett fönster? Du, vad ska vi leta med? Här sitter du. Erik Bergsten har vunnit på Gissa läraren. På jullovet? Jag ska fira jul. Jag ska lite. Eller oj! Ja, men vi börjar. Vad ska du göra på jullovet? Jullovet, jag ska vara ledig. Och kanske åka till Tyskland och fira jul och nyårsafton. Okej, hej då. Det måste bli, jag vill inte sticka i dem. Sticka det fram, såklart. Hej och välkomna alla Jonken-tittare. Vad skulle jag säga? Hej! Alltså, jag...